God morgon, kära vänner. Alltså har ni sett ett tröttare ansikte? Alltså jag hade satt klockan på att jag skulle gå på klockan 9 idag. Klockan är nu snart 11 och jag har snusat hur länge som helst. Och alltså jag är så trött. Jag är inte jättebra på att vända dygnet om man säger så. Jag och Sebbe ska i alla fall åka till Malmö idag. För att hans datorskärm har typ gått sönder. Och så där han har köpt den. De har en butik i Malmö och så först tänkte han att han skulle skicka den. Men alltså vi har inte kvar originalförpackningen till skärmen. Och sen om man ska hålla på att slå in saker och köpa saker till att slå in den. Skicka den. Alltså det är billigare för oss att köra ner till Malmö och lämna den i affären. Och då vet vi också att den inte kommer gå sönder på vägen. Så det ska vi göra idag. Tilda skickade en bild till mig och undrade om jag kunde redigera den. Jag har skaffat mig Photoshop och Lightroom, ett sånt här paket som man kan betala för. Alltså jag har velat ha Photoshop i typ 15 år. Men alltså förr så kunde man inte, alltså nu för tiden kan man betala typ antingen, ja det är månadssumma, men man kan välja att betala den direkt. Siri, nej, nej, sluta klås på väggen. Fy! Man kan välja att betala liksom så här årsvis eller månadsvis eller hur fan man nu vill göra. Och det kostar typ så här 1 000 kronor om året, så det är ju liksom ingenting. Förr kostade ju typ Photoshop typ 10 000 att bara köpa. Så hade man ju liksom programmet, men alltså det var ju asdyrt. Jag ska bara sätta på mig lite smycke. Sen är jag klar och sen får jag sitta och vänta på Sebbe. Som alltid. Sebbe säger alltid så här att han alltid får vänta på mig och bara, ah, du är aldrig färdig i tid. Men alltså varenda gång så är det jag som är klar. Och så sitter han där och håller på med något skit som man inte kan gå ut ur. Köra till Emporia för att vi vill äta på Vapiano. De bor i Malmö, de är inte van vid att någon stannar vid ett övergångsställe ändå. Nej. Jag är typ helt slut nu när vi kommit hem. Nej Sebbe, vi glömde ju handla. Va? Vi glömde ju köpa det jag vill ha. Vadå? Det glömde vi. Biltema. Är det imorgon? Ja men typ. Vi får åka hit imorgon då. Nej. Jo, jag tar damen kanske på byxorna. Då får du ta på dig dem igen. Jag skulle köpa grejer till sovrummet. Så att jag kan bli färdig där innan någon gång. Vi får åka och handla sakerna jag behöver imorgon. Jag tänkte berätta lite typ renoveringsplaner som jag har. I köket så ska vi köpa hudplan och sätta in i garderoben som är här. Så får det bli ett skafferi så att vi faktiskt har plats i våra skåp i köket. För just nu är de överfulla. Och sen så ska jag även köpa så här burkar till exakt allting vi har. Så att vi kan förvara det i burkar istället. Så att man ser enklare vad vi har för någonting. Och det ser lite snyggare ut. Här så har jag tänkt ta bort den här. Och sätta hyllplan därifrån dit där ungefär. Och sen sätta en sån här pinne. Som man kan hänga kläderna på. Och sen här under. Så ska vi ha någonting liknande. Det är nordlig från IKEA i alla fall. Och så är det ungefär en sån här. Som vi har där. Bara att den ser lite annorlunda ut.
ha där under. Så man kan ha så här källsortering där. Så blir det mycket mer förvaring på denna väggen här. Och sen, ja men fixar det snyggt här. Typ sätta upp någonting på den väggen. Skohyllan där istället. Är du skitsamma? Den är jätteskitig. Och sen här, i det här skåpet, organisera. För det är det inte nu. Så att det här blir typ städskubben som det egentligen ska vara. Här är då den här garderoben som jag tänker att vi ska sätta hyllplan hela vägen. Så att det blir som ett riktigt skafferi. Oj, förlåt. Sparka på midsommar. Så det är mina planer och idéer just nu. På vad vi ska göra. Men jag kan ju inte göra allting samtidigt. Just nu håller jag på med sovrummet som inte är färdigt än. Så det får bli klart först innan jag börjar på någonting annat. Bra! Jag har chillat lite. Legat lite i sängen. Legat lite i soffan för att jag är astrött. Men nu har jag samlat på mig lite energi här. Har börjat kolla på Stranger Things igen. Har redan sett det en gång. Men ja, jag tittar ju inte på saker som jag inte har tittat på innan. Så. Mm. Jag tänkte i alla fall att vi ska börja inreda lite här i vardagsrummet. För att jag tog ner julgrejerna vid nyår typ. Och sen så tog jag aldrig upp några av de gamla grejerna. Så, alltså kuddarna var inte ens kuddfodral. Alltså om ni kollar här, det är bara så här innerkuddar som ligger här. Ja, alltså ingenting... är där det ska vara och det ser jättekonstigt ut och här massa annan skit. Så jag tänker att vi börjar lite smått idag och sen kanske vi gör lite imorgon. Det kommer inte bli så här jättestor förändring för jag vill ju göra en lite större förändring här senare. Jag vill köpa nytt softbord bland annat och lite så här nya saker. Men jag vill köpa sakerna second hand och det är ju lite så här... jag brukar åka till Erikshjälpen för att jag tycker om Erikshjälpen, den affären som har här i Helsingborg. Men varje gång man är där så är det ju inte saker man vill ha, så att man får åka dit ganska ofta och kolla. Och nu har jag inte varit där på skit länge. Så jag så här plockar på mig lite små grejer då och då. Som jag sen kan använda senare. Så det kommer komma en större förändring på vardagsrummet senare i år. Men inte just nu. Nu ska vi bara fixa det så att det ser ut som att vi bor här. För just nu ser det ut som att vi ska flytta härifrån. Nu är vi inne i förrådet. Jag ska se om jag kan hitta samma kuddfodral som jag haft innan till kuddarna. Där. Sebbe! Ja? Jag hade behövt din hjälp. Va? Jag hade behövt din hjälp. Kan du inte få mig där? Ja. Jag hittade dessa två i alla fall. Jag tror jag har fler. Alltså där uppe. Men jag når inte upp där så Sebbe får ta dem. Så jag har lite saker här på bordet. Som jag tänker att jag vill ha på den där. Och jag tänker att den får stå där på bordet. Så detta är liksom bara så här saker som jag har liggandes här hemma. En sån här Höganäs grej. Jag har en sån här. Sen har jag. Detta är egentligen en ljuslykta. Men. Jag har en sån här plastväxt. Så jag tänkte man kan sätta den där i. Vad är det? Katthår. Det ser ändå ganska fint ut. Oh, sen har jag det här doftljuset som jag har köpt. Från Woodcraft. Alltså den här luktar precis som. När man. Tänder och släcker en tändsticka. Alltså skitgod. Så den ska vi ha. Jag har de här två små ljushållarna. Och sen så har jag så här. Lite torkade växter. Ska vi se vad vi kan komma fram till. Den där kanske. Doftljuset. Vill jag ha i alla fall. Denna kanske. Ett sånt. Så öppnar vi denna. Jag vill typ bara ha alltså en liten gren av den. Så kanske. Sen två ljuslyktor kanske. Så sätter vi två nya ljus här. Så. Så någonting. Jag skulle egentligen vilja ha typ något annat där. Men det får vara så här så länge. Alltså jag märker verkligen det att jag har brist på saker. Alltså jag har typ inga inredningsdetaljer.
För allting har gått åt i sovrummet. Jag har fixat där. Allting har fått åka in där liksom. Så nu är ingenting kvar till resten av rummen. Jag märkte det nu när jag skulle leta fram kuddfodralen och sånt här. Att jag har ingen kuddfodral som jag direkt alltså, tycker om så mycket. Det är det här. Det köpte jag på H&M Home. Någon gång. För flera år sedan. Sen så har jag det här som jag köpte på GKs. Sen så hittade jag min favoritkudde. Den här, den är från Jysk. Sen så har jag inte direkt några andra kuddfodral som jag så tycker om och som passar in. Jag har ganska mycket grått. För innan hade vi ju grått i inredningen. Och jag vill inte ha grått. Men jag får hålla utkik. Jag brukar handla kuddfodral och kuddar på Jysk. Tycker de har fina grejer. Och de har ganska ofta rea på sina saker, så då kan man fynda och hitta ganska fina kuddfodral och så här. H&M Home har jag köpt från också när de har haft rea. Jag tycker inte det är värt att köpa deras kuddfodral, inte några av deras grejer egentligen, när de är till alltså vanligt pris. Jag tycker det är lite dyrt. Så jag brukar kolla in rean och se om jag hittar någonting där och kanske köpa någon småsak då och då. Men det är de två ställena jag brukar köpa kuddfodral ifrån. Men den här lilla håriga fluffiga kudden får ha den här på sig i alla fall. Alltså det är ju inte så här, alltså man springer liksom inte i affärer. Så det blir inte så här att man typ random går in på Jysk och hittar någonting fint en dag. Det är lite tomt med inredningsdetaljer. Jag känner också att jag hade velat ha några nya plädar i soffan. Jag är lite trött på dem vi har nu. Det hade varit fint med någon, med något mönster eller något. Så jag får hålla utkik. Och denna får jag åka in i förrådet för att den har inget kuddfodral. Jag har en sån här koilampa. Tänk att den kan stå här. Jag har massa skit här som man måste flytta på. Jag har satt mina sån här sprayburkar här. Det behövs liksom någon form av ljuskälla här i den här delen av rummet. För här blir det så mörkt annars. Och vi brukar inte ha igång, taklampan, men den brukar vi inte ha igång för den är så stark. Så det behövs det någonting här borta. Det var väl ganska snyggt. Jag tycker om att ha någonting lite högre där också på det bordet. Så det tror jag blir bra. Jag har haft en vasen innan. Jag har ju stått där, men jag vill inte ha den där mer utan jag vill ha den där i fönstret. Så det blir snyggt med lite högre lampa där, tänker jag. Alltså de är för höga. Det blir inte bra. Jag vill prova dessa. Fan. Nej, men inte bita. Inte bita. Okej, jag har ingenting att ha i den vasen. I satan. Jag tror jag slängde den pinnen jag hade där innan. Är den här? Nej, jag tror jag slängde den. Jävla skit. Då vet jag inte riktigt vad jag ska ha där. Det får faktiskt vara allt för inredningen idag. För det blir inte så jättebra. Jag har inte så mycket grejer. Så vi får så ser jag det blir. Sen jag är 30 år och orkar fan inte mer. Vi fortsätter imorgon helt enkelt. Jag kanske kommer på någon bra idé när jag sover eller något. Jag har tvättat bort mitt smink. Jag tänkte göra en liten exfolierande ansiktsmask. Så idag blir det den här från The Ordinary. Jag använder inte så mycket. För att den här är stark. Det här är en jättebra ansiktsmask och en jättebra budgetprodukt. En bra exfolierande budgetprodukt om man tål den. Den här är alltså jättestark för huden. Man ska inte ha på den mer än 10 minuter. Alltså jag har inte på den här i 10 minuter. Jag brukar ha på den i 5-6 minuter ungefär. För det räcker liksom gott och väl.
Och det är liksom så här en produkt som man verkligen behöver fasa in och ta det lugnt med. Och alla kommer inte kunna använda den. Just för att den är så pass stark. Ja. Skulle inte vi sitta hit på tv och mysa? Jo, men jag kommer! Ja, vi kommer hit till att content till vloggen. Att det ser ut att bli ett nytt hit på och så bara sitta och umgås hela tiden. Kan vi sätta dig in? Nej. Du kan sitta här. Simma. Simma. Kom här. Kommer behöva bära dig hit. Kom här. Här kan du vara. Okej. Jag vill klappa en av båda. Nej. God morgon. Jag har precis vaknat. Nej, det har vi inte. Jag har varit vaknat ett tag. Men klockan är 1:30. Men jag sov jättelänge. För att jag tror fortfarande att jag ska vara vaken på natten. Vi ska till Biltema i alla fall. För det jag glömde köpa igår ska vi köpa idag. Men Sebbe, du ska inte köra! Nej, okej, förlåt. Jag hittade en sån här fiskskål. Som jag tänkte att vi skulle ha fisk i. Nej. Fittskål, nice. Vadå fittskål? Ja, fisk, fitt. Luktar likadant. Men sluta, alltså Sebastian! som jag tänkte att vi skulle ha på matbordet. Ja. Och sen så köpte jag en helt fiskskål. Och... häftklammer. Det låter väldigt tyst. Häftklammer. Ja. För jag ska ju slå in. Klä om en stol som jag har. Jag skulle egentligen köpa sprayfärg, men jag bestämde mig för att jag ska spraya svart istället, och svart har jag hemma. Nu så ska vi köra till Holy Greens och hämta lunch där. Vi tänkte egentligen äta på Biltema, men det var så jävla mycket folk så det fanns inga sittplatser. Så vi hämtar sallad istället. Det fanns ingen sallad som Sebastian tyckte om. Så nu får jag äta en torr tunnbrödsrulle med smör. Vi ska sätta oss vid datorn. Och så ska vi beställa mat. På Ica. Nej, hon naturell ju. Ja. Det var ju jättemycket mat. 500 gram för 25 spänn. Ja, tar du en sån? Det är jättemycket bus här. Hej Emma. Är hon dum? Svar jag. Hon här är jättebusig. Jättebusig. Ja. Parkour. Så. Får vi se hur länge den får stå där. Innan någon har ätit upp den. Jag hade egentligen behövt putsa fönsterna. Ni ser. Rätt skitiga, men jag orkar inte göra det denna helgen, utan det får bli nästa helgsprojekt. Jag ska försöka göra någonting här i fönstret, för det ser väldigt tråkigt ut. Men vi kan inte ha för mycket saker här, för Siri tycker jag om att ligga där. Men den här ska vi ta bort i alla fall. Jag sätter den här så länge. Här är så här bitar från den här plastjulgranen som jag hade, som Siri har suttit och tuggat på. Alltså jag skulle typ vilja ha typ någon växt här. Men ja. Jag tror vi nöjer oss med att sätta de här så. Så står de där och så får hon ändå plats. Just det, vi har satt den lampan där istället. Den hängde ju alltså direkt från den från början. Men vi satte den så att den hänger i fönstret istället. Det gjorde vi för någon vecka sedan. Så, nu är det lite fixat här i alla fall. Behöver skaffa någonting till det fönstret. Behöver skaffa någonting till det fönstret. Sen typ några andra kuddfodral och några andra plädar som kan bryta av lite. Det är lite väl samma färg. Ja, lite grejer där. Sen här på bordet så har vi den här lilla växten. Där borta så är det fortfarande kaos. Men jag bara satte det sådär och sen är det lite skit som ligger där. Det är väl typ det jag kan lyckas med idag. Men som jag sa så har jag typ ingen inredning. Så jag behöver samla på mig lite grejer. Men prio är köket.
Att vi ska få ordning där och sånt. För att det är... det påverkar livet lite mer. Det är lite jobbigt att öppna. För fulla skåp och så här. Så det är lite mer prio på det. Sen efter det så tror jag hallen. Och sen kanske vi kan ta vardagsrummet efter det. Nu har jag gjort en gratäng av typ allting som vi kunde hitta i vårt kylskåp. Sån här riktig rensning. Jag vet inte om det här är gott, men vi får hoppas. Jag har använt bulgur som jag har kokt. Och det var även så här bulgur med typ nudlar i. Sen så har jag rivit morötter och palsternacka. Vi har i champinjoner, både färska och frysta som vi hade. Sen så blandade jag ihop allt detta och jag hällde på matlagningsgrädde som jag blandade med pesto och hade i lite oregano. Och så fetaost som jag blandade runt. Ja, men som ni ser, jag blandade ihop allting. Sen på toppen så la jag fetaost och tomater. Så får vi se om det här är en hit eller inte. Liksom bara vara något sånt här som bara är ihopsikt. Det ser ganska äckligt ut, men det var ganska gott. Jag trodde faktiskt inte att jag skulle hinna starta en maskin till idag, för klockan är redan 19. Men ja, det kommer jag göra, för den kommer hinna vara färdig typ i 11:30. Det får jag lägga in i torktumlaren sen när vi ska gå och lägga oss. Jag måste fortsätta redigera min vlogg nu. Jag köpte faktiskt ett paket precis för att jag kom på det. Att det är snart alla hjärtans dag. Så jag köpte en sak som jag, som Sebbe har sagt att han har velat ha till sitt skägg. Ett sånt här litet kit. Och han har sagt att han har velat ha en kam bland annat. Och så har han sagt att han vill ha liksom vårdande produkter till skägget. Så jag köpte en sån till honom. För jag hoppas att de blir glad för dig. Hoppas att jag får någonting kul. Men det får faktiskt vara allt för denna videon. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Om ni inte redan gör det. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå.